precis att det luktar skit i dagarna. Jag har det på känn liksom. Var det fel? Jag tror inte det luktar så farligt. Jag tror inte det. Nej. Kan lita på det? Ja. Kör inte ner huvudet nu bara. Det tänker jag inte göra, för det gjorde jag förra året. Det kommer jag... Nej, det kommer jag inte göra. Du har lärt dig något. Kräftfiske 2019. Jo, det blir ett bra år. Det finns ju faktiskt vissa förståare som säger det att en 30% ungefär bättre än rekordåret 2008. Ja, precis. Och så tror jag att Jordbruksverket också faktiskt har bekräftat det, att det är så pass mycket mer kräfter i Vättern. Så det känns ju lite positivt. Ja, men det jag hoppas jag lite storlek på dem. Ja, storleken är ju trevlig. Just det, att man inte behöver slänga tillbaka så mycket smått. Men vi brukar väl slänga tillbaka ungefär hälften. Ja, ja ungefär. Mm. Ungefär. På hela säsongen. Mm. Jag hoppas det börjar bättre än förra året. Men vi ställa in premiären. Ja, det var ju ingen lek alltså. Fy 17 var det blåste då, det året. I år ser det bättre ut. Ja. Strålande sol. Ja. Härligt. Härligt, härligt. Det är sådana dagar man vill ha när man åker ut på sjön. Oj, oj, oj. Slippa blåst och gunga. Regn. Och regn. Bara njuta. Men hellre regn än blåst. Självklart. Klart ska börja i sjön då. Då rullar vi på. Det rullar på, ja. Jaha, vad säger du? Ska jag sjösätta första? Du är med. Då kör vi. Leder vi något eller? Ja, jo, vi glider, det gör vi. Han rullar på här. Hur var det nu då? En tom, va? Och sen nästa, va? På den gamla, ja. Ja. Ja, precis. Gud vad bra de var, de här utan knaperna. Jag tror faktiskt att jag... Nu kommer inte jag ihåg här, fan, om jag fick en tom. Det gör jag inte. Nu kommer jag inte ihåg om jag fick en tom, för vi pratade. Eller om det är där han ska in nu. Ja, skitsamma. Eller hur? Ja. Är man... Hur många var det vi körde på varje? Det var tre på varje, linje. Då ska du ha sista uppslutet. Ja. Och där ska du ha en dubbel. Ja, för där ska den där... Helvete, den på också. Nu ovanligt det här nu. Och där är det... Ja, kan du göra. Där har du den. Okej. Nej. Nu kan du gräsa på lite. Ja. Har du gjort någon markering? Vad är det du får i år? 29. Jag har faktiskt räntat dem när du börjar om på ett.
känner sig lite ringrostig. Ja, inte ett år sedan. Ja, men fan vad det trasslar alltså. Jag förstår inte hur man har gjort förut. Det känns som att man är helt nybörjare. Ja, jag kommer inte ihåg hur du ska lägga linorna och sådär. Men jag kommer snart in dit. Det tror jag också. Det känns lite bättre här på slutet tycker jag. Ja.